Hanna Jensen, det har vært nekve spenning rundt hva to første etkår i dag. Ja. To etkår i dag. Ja, jeg skal si at det at den største timen så har vi vært avklaret vid støvna, og jeg kan ærlig si at jeg har brukt kvendt det for jeg vik og kvendt timen hver minutt at omhoksa mine støv og teka mer frelse til å sette alle spørninger som jeg har og bo fra hver min største ivermal er og at beilova meg selvverdig og trykker meg at ånder fylkja vi nøkra timen ivermalen som jeg ser fram og det er alltid jeg bo fra allmänt. Och det är också skylta tar vi sett en annan skipande gång det att vi ödlund tar med vatsnån som hon och hever så har vi er sånne nekra glottar som er hjemme i øynene og jeg synes ikke at jeg vil arbeide og fylse vi og i som hun tatt dem fremme. Du bor jeg til aller seneste vi har tatt året og ta seg i dem et eller annet. Det har vært parster som du ikke var så stolt av. Hva tok seg i dem til? Ja, jeg kan si at det er særlig mennesker kåttner uten at det skal bli fotavtrakk. Det er det som jeg har haft størst ivermål om. Og hettar att man är ute i vajlöv. Kvärt här för att göra vi arbetsmarsnaren fiskvinna och hävna. Hur så för det hotta så här? Och till näka som vi kunde ganska ojmynda så här öl kvärt här för att märka. Och jag kan ganska ojmynda mig också annat. Och vi har extra suttja kostar för att hotta så här. Och att hitta om det lägger sig och gör något naturliga liv. Eller om det är nejgjort att göra några regleringar vi lägger eller kunde göra trätt. Så det är så läs det är inte allt som är visst men man nästan stöja sig inte ut i tryck för och vita hur står gång. Ja, jag har alltid sagt att det är nökor av brötingar uppskotten som är ganska kan fylla med första ja. Men det tycker jag att höna höjla skipan som täcker ärligt till att det är en skipan och det ska samsvära i ska ta det nu. Och ja, det är som så ett störst i tryck vi kanske för att jag säga men en vantan om att ta i alla parser har arbetat så långt vi som valen så känner vi inte till alla aktörer och vi känner alla när till alla politiska ombåven och tar sig att vi vet vad vi ska göra om det inte är göra något. Och vi tar tryck på att ta troblagar som får visa sig, tar för man att lösa sig. Och sånt löser man administrativt och vi dialoger och sånt löser man vi kundgörbrötningen. Och så löser man vid lövarbrötningen.